Vänskap är ju något väldigt, väldigt fint. Framförallt när den kommer oväntat och i vuxen ålder. Nu ska ni få träffa två riktiga bästisar som hänger så fort de får chansen och har väldigt kul tillsammans. Välkomna hit, Niklas och Christian. Tack. Säger alla Kicken i för sig. Ja, de gör det. De gör det, jag vet. Jag, ibland har jag lite svårt att säga smeknamn på någon som men jag inte riktigt till känner. Båda. Okej, jag förstår. Nu lyssnar jag till och med till Niklas ibland. Alltså, är det så? Men jag ni tror, lever i sån symbios. Alltså. Jag tror att det faktiskt bara jag och Kickens mamma som säger Christian. Ja. För nu har jag kanske gått över till Kicken mera, men innan så var det så här Christian. Du bara, det är bara min mamma och du som säger Christian. För det är det man riskerar, men du förstår vad jag menar, eller hur Niklas? Absolut. Det känns lite konstigt sådär. Och, ja. Och sen tycker jag man är döpt till ett namn. Det är rätt fint att använda det namnet ibland. Mm. Ja, sant. Hur som helst, vi släpper det. Jag tycker vi ska prata mer podd istället, för att jösses vad bra det går. Vad kul för er. Den har ju bara funnits i, vad är det, drygt 2 månader? Och... Ja, inte ens det, tror jag. Nej. Ja, vi har gjort 7 avsnitt. Idag kom 7:e avsnittet ut. Det var bara, vi sitter ju alltid och pratar, Kicken och jag. Vi sitter ju alltid, vi har ju podd varenda dag. Mm. Jag menar, det är inte bara att vi pratar en gång i veckan, utan vi pratar faktiskt varje dag hela tiden. Men en dag i veckan står på räck. Nej, men ni gör allt utom att kela, vet jag. Sagt, ja, liksom. Vi har det perfekta förhållandet. Ja. Berätta, Kicken. Nej, men det är ju så, det är ju helt dramafritt. Och vi gör ju allting som man gör i ett förhållande utom att ni ligger. Kela. Vi ligger inte. Nej, okay. Vi gör allting utom att hångla. Är ni säkra på det? Ja, vi är. Okay. Och det gör man ju aldrig i ett långt förhållande heller. Va? Efter 20 år, då är det så här. Är vi... det frånskild där? Kom igen, Niklas. Ja. Ja, men hörni, det är liksom ingen långårig vänskap egentligen. Hur gick det till när ni fann varandra? Alltså, vi sprang ju på varandra genom musiken. Jag tror det var Melodifestivalen 2006 eller något sånt där. Så vi träffade, som vi såg varandra, som kärlek uppstod. Nej, men som jag kände att det här är en skön människa. Honom skulle man ju vilja hänga med. Och vi sprang på varandra lite titt som tätt så där. Men då levde jag i förhållande och du hade dina grejer och då blev det aldrig så. Men när jag separerade, då ringde jag upp faktiskt. Det här är en sjuk historia. Då ringer jag upp Kicken, för jag har tråkigt en kväll, och säger så här: du, hej, Niklas Wahlgren här. Kan inte vi gå ut och käka middag? Så du behövde ändå presentera dig med för och efternamn? Ja, nu säger jag, hej älskling, vad gör du? Men då var det, hej Niklas Wahlgren. Du vet, det är ju alltid annorlunda i början. Och då säger han så här: fan, jag kan inte. Jag ska på en parmiddag ikväll. Aha, nej, men vi tar det en annan vecka. Men vet du, säger Kicken, jag har ingen dejt. Kan inte du hänga med istället? Och jag sa, det gjorde du. Det är ju så sjukt. Ja, så jag gjorde det. Så vi gick på den här pardejten hemma hos en gemensam kompis. Han och hans tjej och en annan och hans tjej. Och så var det Kicken och jag. Fru och fru. Ja, fru och fru. Perfekt. Och sen dess har vi hängt. Mm. Ja, men det förstår jag. Hur ofta ses ni då? Är det liksom varje dag? Att ni pratar varje dag, det förstår jag. Men ses ni varje dag? Ja, kanske inte varje dag. Det beror lite grann på hur arbetssituationen ser ut. Jag reser ju rätt mycket och så, men... men vi hörs ju varje dag. Mm. Okay. Men ni bor inte ihop? Nej. Så långt. Jo, en vecka när du renoverar lägenheten, då bodde du hos mig. I din skräplägenhet. Har du så många så du kan ha en skräplägenhet? Nej då. Det är typ du och Steffo. Det är ett intern skämt där. Men då fick vi pröva på sambolivet en vecka också. Ja. Okay. Det ska vi inte göra än. Ni har sagt att ni ska vara brutalt eller oanständigt ärliga. Odrägligt ärliga. Odrägligt ärliga. Citat, det är det. Ja. Podden. Ja, det måste det ju vara. Är ni det då? Ja. Ibland pratar vi om sånt som vi absolut inte vill. Vi triggar ju varandra. Vad kan det vara för något då? Nej, men du vet, jag plockade fram mina dagböcker en gång och han sa: du ska läsa och så ett datum. Det var dagboksroulette. Oj, oj, oj. Och då kan det ju vara grejer. För jag skrev faktiskt dagbok när jag var yngre. Fram till förra veckan, eller vadå? Nej, yngre. Ja. Tack hjärtat. Nej, men på riktigt, hur länge ska jag? Så är det från liksom 8-årsåldern? Nej, men det här var under tonårsperioden. 82-83 var ja. Och det är väldigt självutlämnande grejer som man skriver i en dagbok. Och då var det dagboksroulette. Och då var det, säg, 8 juni 1983. Och då fick jag ju läsa det. Och det var ju grejer som man absolut inte vill dela med sig. Men har man en podd? Ska man vara ärlig? Ja, men då måste du vara all in. Det går ju inte att försöka gömma sig eller ducka. Mm. Utan det är transparent som gäller. Mm. Men är det skillnad på att vara ärlig här och nu? Och i podden? Nej, jag tror inte det. Jag tror det är lite... Här är det svårt att backa bandet om man bara... Nej, det där vill jag inte prata om. Bara, kan vi kliva bort det där? Fast klipper ni mycket? Redigerar ni mycket? Nej, i princip ingenting.
Men ni förstår vad jag är ute efter. För idag, det finns ju många poddar där som är ganska självutlämnande. Men ibland känns det som att det finns, att man är det där. Och sen så är man vet på ett annat sätt. Vi kör. En fråga. Säg, fråga vad du vill. Ja, är du avis på Noppe som var tidigare bästis för Kicken? Nej. Nej, det är jag inte. Noppe som har avis på Niklas, kanske. Nej, han är ju en sån fin människa. Ja. De har ju en jag relation. Du vill ha hela Kicken. Nej. Vi delar med oss. Noppe är fortfarande en bästis. För att han sitter som lite mellan oss på han något gör det. Sätt. Ja. Det får han göra. Jag kan gärna sitta så här med Noppe också. Ja, men det är bra. Vilket han gör väldigt ofta. Ja, men jag förstår. Det var en lätt fråga. Det var, okej. Ja, jag blir nästan lite generad här, för jag vet inte hur ärlig jag vågar vara. Nu tänkte jag fråga dig en sak. I förra veckan hörde... Nej, jag skojar. Oj, du såg vad redo jag var att svara. Ja, men när ni väl liksom blir oense om saker, vad handlar det om då? Är det tjejer eller hur man är på någon fest liksom, offentligt? Jag tror att Kicken och jag är ganska mycket så här, vi pratar väldigt mycket, vi är nog jäkligt kvinnliga på det sättet att vi pratar väldigt mycket känslor och vi kan diskutera. Den mest onödiga frågan egentligen som finns, det är när man träffar en människa och den säger, hur mår du? Ah, det är jättebra. Är det någon som är intresserad av att höra? Du, har du 2 timmar? För att det är jäkligt dåligt faktiskt. Kan jag få berätta? Den människan kommer ju lulla iväg. Ja, va? Men vi pratar väldigt mycket. Mm. Diskuterar om man hamnar i något drama eller sådär. Oh, men kan det inte vara så här? Och, du är ju en sån här människa som känner så. Ja, men det har du rätt i. Så att vi analyserar och pratar. Du har skett lite för mig för att jag var dålig på att svara i telefon och på sms. Det var värdelöst på. Det var ett litet drama. Ja. Men det blev jag bättre på. Men vet du vad igen? Det är han inte idag. Han har blivit så mycket bättre. Du har lärt honom allt du kan. För ni är ju väldigt lika, inte bara utseendemässigt. Vi har en bild här som visar på exakt hur lika ni är, som nästan är lite spooky. Ja, det var våran fotograf. Är det halva halva? Ja, det är exakt halva halva. Det var våran fotograf som satte ihop den där. Ja, Per Olsson, just det. Han som där. Tar man bort håret på mig där, då blir det ju skrämmande likt. Ja. Faktiskt. Men håller man ena ansiktshalvorna så ser man ju, det är en enorm skillnad. Men helbilden så är det, ser ut som samma människa. Den är rolig. De brukar ju många av våra lyssnare säger att de hör ingen skillnad på oss också. Det är, man får anstränga sig lite. Jag tycker också att det var lite lurigt. Men på svaren så förstår man ju när man har lyssnat ett tag. Jag tycker vi är helt olika tugg. Du har ju en radioröst som är klar och tydlig, medan jag låter som Jerry Williams som avkomma eller någonting. Och vi tänkte testa er lite. Ni har fått 2 stycken, ni ser ju vilka det är, helt enkelt. Ja, så att, det här är jag. Nej, det var du. Ja, och det var jag. Ni fattar, det är jätteenkelt. Ja. Jag säger ett påstående och frågar er vem utav er som. Och då så visar ni vem. Och så får ni vara snabba här så att ni inte... Ja, det är bra. Okay. Vem av er har lättast att gråta? Inget. När grät du sist, Niklas? Tommy Nilsson på den där bilden. Tompa! Ja. Jag grät i morse. När grät du sist? Jag grät nog... Alltså, gråta kan man ju göra för att man är glad också. Men när var det igår. Senast? Ja, bra. Till vad då? Då kom det tårar. Av lycka eller sorg? Nej, det var lycka. Jag gråter bara av lycka nu för tiden. Okej, jag förstår. Vem av er kommer oftast för sent? Okej, ingen tvekan. Hur ofta händer det, Kicken? Jag är lite tidsoptimist, men nu har jag kommit på en bra bot för det. Det är att jag går på alla mina möten istället för att ta bilen, för det är det som är boven. Jag kommer, ska man leta parkering och så räknar man snett i tiden. Så att jag har bot och bättring och upprumpning på den. The Kicken Way, jag fattar. Den här är bra. Vem har lättast att få tjejer? Okej, diplomatiskt. Ni svarar varandra. Varför det? Inga kommentarer. Nej, men jo, absolut. Nej, men jag tycker han är så skön. Han är så lättsam, Kicken. Han har ju det finns ju inga problem någonstans runt i hans liv. Så många dras till honom. Och vice versa, helt enkelt. Vi går vidare, tycker jag. Tycker det. Ja, det är bra. Vem pratar helst känslor? Allihopa, fint. Bra. Tror jag. Mm. Poddmaterial, helt enkelt. Oj, så tog du också 2? Ja. Du låg en kaffe för mig. Jag låg en kaffe. Ja. Så ni så synkade. Vem har hetast temperament? Ja. Det var svårt svar. Du körde båda. Jag vill göra en sån igen, för jag tycker vi hörde båda 2. Ja. Men okej. Okay. Ja. Efter konstruktion, men så. Fast sanningen då? Ja, men det är nog så. Du kan vara väldigt barsk. Ja, men jag gillar att är det någonting som man inte tycker är okej,
då säger man det direkt. Man går inte att ta det in och låter det ligga som en tickande bomb som exploderar till slut. Nej, man bara man säger ja, men det är helt fel min taktik också. Hörrni, stort tack för att ni kom. Åh, men puss. Ja. Men har vi inga fler? Nej, det var så roligt med de här.